Idag ska vi testa nytt smink och först och främst är det den här paletten. Kosmos-paletten från Anastasia Beverly Hills. Alltså den är så vacker. Det var länge sedan jag blev så här excited över en ny ögonskuggspalett. Men jag har varit så inne på så här naturlig sminkning och bla bla bla. Men jag känner att det börjar nog ändra sig lite nu. Alltså jag börjar typ bli trött på det. Jag känner lite mer för full face glam och bara köra på riktigt ordentligt. Typ lite så här 2016 style. Alltså, känner inte ni också att det är typ på väg tillbaks? I don't know, but it was a fun time, a fun era for makeup, känner jag. När man liksom, det inte bara handlade om att man skulle ha så naturligt som möjligt, utan smink fick vara smink och bara, nu kör vi. Så jag tror faktiskt att det är lite på väg tillbaks. Och såklart, man behöver inte köra full glam every day, men liksom till fest och sådär. I alla fall. Förutom det så, ja, det är lite andra grejer också. Hiccups nya kräm, bronzer och contouring. Eller jättenytt är kanske inte, men ganska nytt. Och Anastasia Beverly Hills Lip Gloss i Butterscotch. Jag har redan gjort min foundation. Och det är faktiskt den här. Luminous CC Cream i färg medium. Som jag har haft som favorit hur länge som helst. Men jag testat så mycket annat på senaste. Så jag har inte haft den på ganska länge. Men nu har jag börjat använda den igen. Och bara, oh my god, den är så bra. Det finns verkligen en anledning till att den har varit min favorit så länge. Om vi säger så. Älskan. Jag tänker att vi kan ju börja med Hiccups kräm contour. Det här är alltså ett stick i en lite kallare färg. Den heter Icy Chai Bronze and Contour. Och jag har faktiskt använt den och den andra som heter Golden Truffle. Jag har faktiskt använt de här några gånger redan. Men inte on camera, så jag tänkte att det vore kul att göra det. Jag gillar faktiskt de här. Men de är väldigt pigmenterade, så nu har jag typ redan tagit för mycket. Men vi buffar ut det lite med den här Real Techniques-borsten. Ja, ni ser. Det är så mycket. Gud, det är så mycket. Jag tror jag tar en liten svamp, den här från Kaja. Försöker få bort lite. Ta lite under käken också. Ta lite på den här borsten. Blandar i handen. Så det blir jämnt. Så tar vi lite här i pannan också. Tycker den här färgen är väldigt fin som contour. Alltså den funkar ju som bronzer också om man liksom vill ha lite kallare. Men jag kommer använda båda. Och så tar vi den andra färgen och det är alltså Golden Truffle. Tar den på en svamp. Oj, jävlar vad mycket det kom loss här nu. Så där värmer ju upp lite. Näsan. Färgen 15 Fair. Oh, älskar den här concealern verkligen. Och nu tänkte jag att vi ska testa ett till av de här Carnauba On The Go Blush & Glow Sticks. Från Make The Make. För att jag har ju tidigare testat Petal och
kan vara det. Jag har ju tidigare testat den Petal Rouge'en och jag kommer inte ihåg vad highlighten heter. Det står så här om det. Carnauba On The Go Blush & Glow är ett närande multistick som tillför en underbar färg och lyster till huden. Formulan har en krämig textur som övergår till en pudertextur som smälter in sömlöst när du applicerar med fingertopparna. Den passar bra att använda på kinder, ögon och läppar. Färgerna kan även byggas upp vid behov. Men det här är i alla fall Blush Deep Berry och Glow Rose Gold. Så det här är liksom en lite djupare färg. Typ kall och lite mörkare rouge. Spännande. Tar med den här svampen. Dutta på. Där ser ni hur den ser ut. Oj, oj, oj. Så cute, men kanske inte min favoritnyans på rouge. Men lite gulligt. Tänk att vi tar highlightern sen. För jag kanske kommer behöva, jag vet inte, wipa bort lite när, eller efter min ögonskugga. Så, innan ögonskuggan så ska vi ju såklart ha en eye primer. Och det här är Too Faced Shadow Insurance. Den håller på att sluta, så jag har haft den här så länge. Det är en riktig favorit. Men jag måste köpa en ny. Vart försvann den där? Alltså att ha ögonskuggsprimer, det förändrade mitt liv. Back in the days. Det är verkligen ett måste om du ska ha ögonskugga på dig. I'm just saying. Och även om du bara inte vill typ att din eyeliner eller din mascara ska kladda av sig här uppe. För det som är grejen är att det hindrar oljan på ögonlocken att lösa upp sminket helt enkelt. Okej, så det är ju så svårt att välja mellan alla de här otroliga färgerna. Man vill ju göra massa olika looks. Men vi måste välja. Och jag tror att vi börjar med att köra en liten transitioning color. Space Dust, den lite bruna matta, eller Comet, den lite mer varma. Vi börjar med Space Dust. Så fin. Väldigt användbar färg. Perfekt som en sån här övergångsfärg som skapar lite liksom djup i globlinjen. Den var ändå ganska varm. Okej, så jag kommer ta färgen Orion. Det är en rosa glittrig skugga. Och jag kommer ta en platt ögonskuggsborste från Hiccup. 116 Intense Shade. Oh my god, it's super pink. Wow. Gud vad den glittrar. Oh my god, den är så rosa. Jag faktiskt att jag ska göra en eyeliner, en väldigt skarp eyeliner. Det var så länge sedan, men jag har blivit sugen på det. Men eftersom jag är lite feg så kommer jag börja med ögonskugga, alltså svart ögonskugga och en liten pensel. Det är ett väldigt bra trick om man är lite rädd för en liquid eyeliner. Så kan man börja så här och sen kan man lägga en liquid eyeliner över, eller inte. Men det här är lite lättare att jobba med. Det jag vill göra är att jag vill dra den uppåt och utåt. Lite kajal. Den här är från All I Am. Perfect Eye Pencil i Iconic Black. Så jag kommer ta lite Space Dust under ögat också. Den första nyansen alltså. Skugga och en liten platt borste. Nu ska vi
vill ta lite liquid eyeliner. Det här är en liten minivariant, men den är från Kat Von D. Tattoo liner heter den. Gud, det är så länge sedan vi gjorde liquid eyeliner. Så, nu tycker jag att jag ska göra en liten inner corner här. Det här. It's kind of scary. Okej, så nu har jag satt på mascara och faktiskt lösfransar. Alltså det var ju 100 år sedan. Men jag känner att vi ska fada ut den övre eyelinern också. Lite som vi har gjort med den undre. Gud, jag hade ett så gammalt lim så det typ syns. Men. Så vi tar en liten smal pensel. Och ska vi ta Eclipse kanske? Den är typ lite lila. Jag gillar det här lite mer smoked out faktiskt än den där jättehårda linern. Okej, så då tar vi lite puder. Och jag tar mitt favoritpuder från By Terry. Med en liten puderpuff från LH Cosmetics. Gud vad det har kommit mycket glitter, även om det syns. Men det har kommit mycket glitter här under. Så går det när man inte gör ögonen först. Men. Och nu tar vi lite highlighter. Alltså jag har ju redan pudrat lite där, men det gör inget. Det här är alltså Rose Gold. Gud, den ser jättefin ut. Super cute. Okej, så vi har ju läppglanset kvar. Men vi måste först ha lite läpppenna. Och då tar jag min favorit från NYX. Det här är Nude Truffle. Så, nu är det på och nu är det dags för läppglanset. Butterscotch från Anastasia Beverly Hills alltså. Alltså det här är en perfekt färg tycker jag. Och gud, den luktar typ butterscotch, vad nu det är. Det är väl typ cola, knäck. Alltså den luktar godis, väldigt sött. Alltså smörigt sött. Alltså så fin färg, jättefin. Oh my god, älskar. Men jag blir fucking galen på den här fransen som bara åker ner. Ah, upp. Men hörni, this is the finished look. Men alltså, oh my god, jag älskar den här looken. Det känns typ så kul att ha lite mer smink igen. Och lite så här, lite mattare är en shift. Ska vi gå ifrån det naturliga? Vad säger ni? Jag tror att jag är redo. Okej, så det var inte så jättemånga nya produkter i den här videon. Men jag tror nästan att min favorit är glosset. Men alltså jag älskar alla produkter. Alltså älskar den här paletten. Den är så, så fin verkligen. Och som alltid, Anastasia Beverly Hills skuggor är så lättjobbade.
Alltså älskar. Jag kommer använda den här paletten så mycket i höst och vinter känner jag. Alltså jag vill göra så mycket glittriga festsminkningar. Oh my god, jag är så taggad. Och Hiccup Sticksen, alltså jag tycker de är jättelättjobbade, jättefina färger. Alltså färgerna är... Det enda som kanske kan vara lite jobbigt är att de är så pass pigmenterade så man måste verkligen blända. Men alltså, det är inte jobbigt. Så, så fint. Alltså jag är så nöjd med den här looken. Trots mina lite wonky lösfransar för att mitt lim är så gammalt och torrt. Men. Kommentera jättegärna vilken din favoritprodukt var. Vad tycker ni om den här looken och kommer ni köpa någon av de här produkterna? Eller vad känner ni? Om du vill prata med mig så finns jag på Instagram, @filipparebecka. Där uppdaterar jag mycket om skönhet, har skönhetsfrågestunder, tipsar om reor och rabatter och allt sånt där. Så följ mig där. Tack så mycket för att du har kollat på den här videon. Och vi ses i nästa video. Hejdå!